Jákup Dam, till spelet där 0-0 mot Åttalinon i Vodafone-dalten. Är det urslut som tid nökter vi som stövar ner till det? Ja, alltså jag ser man den så ut som vunnit något till så har det till fint. Men alltså Sean det vill John har trust i till att vi har bruk för det men jag ser till att skott alltså. Kvart är det som manglar ut att det går tider och framvis att det så men det fick det så ett det kan inte stå när efter så som vann jag och är på nudge stay om kvart kunde göra över nu att han som kan vända det gången till det. Ja, alltså man bara pressa och hoppa på att han ska köra och kämpa. Vi kan spela sin mer offensivt. Det var så som att inte de mål inte vi det. Tog sig tappa några mer nu. Ja, till uppgåvan av Isla Malin. Han har klarat sig för det men det hade varit några chanser men fick helt inte mål hinna utan. Kan helt om den resten så jag såg det gröna mörkt och grått men Bailey prova kan man säga och det var så där chansen. Ja, så spännande så det. Så jag hade Bailey kunde jag vinna. Men bjärgar gott. Och ja, skott försvinner och ja, till så där. Så man får inte om man syns mer helt så man kanske får jamma. Så säger. Ja, och då var det vi har kan så gå chansen nästan. Ja, man bjärgar gott.